Okej, nu kör vi ett test här. Tjena mina bloggvänner. Jag vill att ni ska prenumerera på min YouTube-kanal. Jag har just nu 19 prenumeranter. Så det går ju ganska bra. Så har jag påpekat min bror Mikael Knight Holmberg. Vi körde go-kart, fast jag åker ur jävla skit. Men vi ska ta revansch, han och jag. Ja. Jag är inte så bra på det här, det är första gången. Vad ska jag säga? Jo, jag vet att ni ska prenumerera på min YouTube-kanal och sen att alla ni den där trollen ska ge fan i min bror. Så att, ja. Det är första gången för mig jag kör så här. Så det är lite nytt. Jajamän. Ja. Men som sagt, ni kan ju gilla och prenumerera på min kanal. Jag ska få upp till 1000 prenumeranter. Det ska jag se till. Bam! Men ni får ha det bra. Hälsningar. Adboy. Ciao.